Nu spelar jag pingis med... Ja, ni känner igen honom. Alexander Kronlund. Du, varför spelar vi pingis? Det är för hela gummi. Är det dåliga rack? Det här är fantastiskt. Varför spelar vi pingis förresten? Du har någon idé om att jag är tokig pingis och det kanske stämmer lite med tanke på att... Ja, det är du också. Titta på bilden där bak så ser vi det i Jo Vanna. Jag hänger så mycket med Jo-äpplet. Ja, men du hängde ju rätt mycket med dem för några år sedan, eller hur? Ja, nu var det... Nej, du har ingen chans. Eller? Alexander Kronlund, lördagsgäst om några minuter. Ny idoljuryn. Men också en jäkel på att skriva låtar. Och det har tagit honom ganska långt. Om några minuter, lång intervju med Alexander. Dåliga gummi, säger du det? Vad är kameran, hörru? Där. Första gången jag hörde talas om Alexander Kronlund, det var när jag tillkörde på Polargalan förra året när en, ja, ska vi kalla honom en slags vit prins, ställde sig på scenen och hyllade sin kompis Max Martin, så alla, inklusive Max Martin själv, tappade hakan. Kolla här. Boys and one cute girl came from the USA. Started with NSYNC, Backstreet Boys, Britney Spears, and a little bit of Ace of Base. Han är som en fågelholk, Mac Martin. Ja. Och sen så ännu mer då hans dotter Doris står bredvid där och sjunger sen där också. Då blev det ju nästan för mycket för honom. Ja. Men, och sen massor av artister då som har jobbat med Mac Martin genom åren. Alltså allvarligt talat, hur vågar du kliva upp där? Du är ju inte någon som brukar stå på scenen. Nej, där. Jag kan inte riktigt fatta. Jag blev så otroligt övertänd av idén att få göra den här, att överraska honom så här mycket. Ja. Man tänkte på, hur fan ska Martin reagera? Så att jag glömde bort att det kunde gå åt helvete, att det var läskigt, att jag inte är van och jag har väl inte uppträtt någonsin kanske, någon gång när jag var 16-17. Så fan, vad håller jag på med? Så drar jag in lilla Doris, dottern. Ja. Och hon är jättemodig, ställer upp. Det är helt sjukt. Jag kände, du vet, man är efteråt känner... Men minns du något av det eller? Ja, jag njöt av varenda sekund. Så jag minns, det var faktiskt så att istället för att bli nervös och liksom få blackout och må illa så blev jag bara... euforisk och nästan alltid gick i slow motion istället. Mm. Så jag njöt av det som inne i helvete. Det var jävligt. Ja. Kan du bjuda in mig varje år och titta på det här ja, igen? Ja, det kan vi göra. För det är en bra minne. Ja, lovar du att komma så. Och du var ju så, du bjöd ju in kungafamiljen där också till att digga loss. Och det gjorde de faktiskt också. Så att det var inte... roliga, jag säger, everybody in this club getting tipsy, säger jag en gång. Bara kommer du med och då precis zoomar de in kungen. Det är ganska snyggt arbetat från bussen där. Men du Alexander, ny i idoljuryn. Max Martin då, det är ju nära vän, arbetskompis. Mm. Och du är då i allra högsta grad en stor del av det svenska musikundret. Skrivit massor med låtar till världskändisar. Alltså, hur kom det sig att ni två började jobba ihop egentligen en gång i tiden? Det var så trevligt att jag... Du vet, jag växte upp i Bredäng. Mm. Och, förort till Stockholm, ska vi säga. Förort till Stockholm. Den förorten som visar sina lilla övergångar mellan reklam och program på TV4 ibland. Det är en fotbollsplan med vita höghus. Det är den fotbollsplan jag spelar på faktiskt. Jaså? Hela min barndom i Bredäng. Ja. Jag lyckades till slut efter den hårda, tuffa förortsmiljön som inte alls trivdes i få chansen att gå gymnasiet i Södra Latin, musiklinjen. Dit kom jag. Det är en otrolig kulturchock att komma från det där hårda klimatet till eftermiddagsfika myset på Södra Latin. En musikskola, det är en musikskola, det finns en musiklinje där. Mm. Där träffade jag en annan långhårig, jag hade långt hår och spelade hårdrock mest. En kille sa, du och jag är bästisar, det förstår vi. Ja. Ja, då satte vi oss ner, skrattade, pratade och har varit så här sedan dess. Då var vi kanske 16, jag och Martin. Alltså. Sen har vi följt varandra liksom parallellt. Vi jobbar inte alltid jättemycket tillsammans. Utan vi bara jobbar och hänger.
för det mesta tillsammans och ja, vi jobbar mycket ihop. Ja. Men du vet, vi liksom, det är inte så att vi har så många vi jobbar med. Vi är ett stort kollektiv, så alla jobbar med alla. Ja, men jag har i alla fall hängt ihop sedan jag var 16. Och det, jag tänkte på det. Du bor i Los Angeles igen. Nu har du flyttat hem i alla fall tillfälligt för du ska vara med i Idol här. Eller vara med i Idoljuryn. Jag tycker om att vara hemma. Jag tror att jag ska vara här ett tag. Ja, men vi har lite bild annars på hur livet kan se ut. Over there, till exempel. Ett väldukat bord. Den här bilden säger kanske inte så mycket om Los Angeles. Men den här bilden. Jo, Peter Svensson sitter där, ser man. Det är knappt man ser. Cardigans Peter Svensson. En mystisk kille i en soffa. Ja. Han är Sveriges mest sofistikerade låtskrivare. Du gillar ju musik, ja, du vet ju. Ja, jag Peter vet inte mycket. Det här var bara en rolig bild, för att så här många är vi i vårt lilla musikgäng när vi ska käka middag en kväll. Ja. Och så här snyggt i vårt matrum där. Väldigt fint. Ja, det var lite om vad den bilden skulle vara. Där sitter han. Alltså, Det här jag ska egentligen föreställa... Hur många timmar jag bara sitter och stirrar i en dator och tänker när jag skriver texter. Och, så där upplever jag mig själv. Jag bara sitter och stirrar. Ja. Och sen gör du lite sånt där också ibland. Det där är för att visa. Det är den klyschigaste bilden av LA. Kan det inte vara precis? Då åker man och gör lite yoga och så vidare. Den där bilden ska också symbolisera kanske att det som har föregått det här livet är nog att de första åren i Los Angeles så var jag lite urspårad, kan man säga. Alltså jag tror jag levde ut lite för hårt där. Alltså jag flyttade dit. Mina roommates var dygnet runt, festande transvestiter och kanske lite, nu är det barnprogram där, men vuxenfilmsaktriser och tillhandahållare av bussubstanser. Jag försöker prata så att... Ja, du behöver inte skräda orden. Nej, men det livet levde jag lite för hårt i två år, så att då blev det här andliga... välmående livet ett tag. Sen hittade en balans. Du levde ut, kan man säga, både med diverse droger och med jag försöker fiska, personer. Jag sa att jag var i de kretsarna. Ja, du var i de kretsarna. Inte kom i någonting. Nej, det, så kan du ju säga. Jag backar lite och säger att det fanns i din omkrets. Du backar lite grann, jag säger att det fanns i min omkrets. Ja. Det är bra. Men du, det som inte... Sen så tog du dig kagen lite. Vi kan ta bort så, den, det här är inte bild. Vi tar bort den helt enkelt. Men vi har en bild på rätt många av de artister som du har jobbat med faktiskt, som man skulle vilja se och skrivit låtar till, sen vi kan få fram den. Okay. För det är ju inga dåliga artister. Vi pratar Britney Spears, vi pratar Taylor Swift. Top notch. Tove Lo har du jobbat med, där är en del av dem. Robin där. Ja, Justin. Ja, vad fint. Vad tänker du på när du ser det? De här är inte så kända i Sverige, Fifth Harmony, är de det? Jag vet inte heller. Nej. Jag har ingen aning. Det är stort tjejband i... Du blir lite stolt när du ser det här. Ja, titta. Vet du. Det är väldigt... Det är inte bara jag, nu är det några grabbar här, men vårt gäng så att säga. Det är fruktansvärt fokus på tjejartister. Jag vet inte riktigt hur det har blivit så. Nej. Jag tror att det är 80-90% tjejartister som våra hits ligger på. Ja. Men du, jag tänker på den här grabben då som växte upp i Bredäng, som inte trivdes där. Jag vet att du var ändå ska jag säga, romantisera er och är så här patriot. Hey, Bredäng. Ja. Det där är... Okej, nu kommer en bild på mig när jag står... Här ser man då den här killen som sjunger Prince för Martin på Polar. Ja, där är han. Den är ju där. Och sen så la jag honom i en liten låda i 25 år. Ja. Men det är det den killen där tänker nu. Ja, det är att det är så ska livet vara varje dag. Ja. Det där är min kusin Anders som lärde mig allt om musik. Han var ett år yngre där. Vi är 6-7 år där, tror jag. Ja. Men du, jag tänker på när du växte upp där och du var ju också, jag vet inte om man mobbade rätt då, men du var ganska utsatt där. Och det var en jobbig tid för dig under tonåren. Det var en period som var lite väl tuff, 13-14 års åldern. Men nu när jag ser tillbaka på det, jag tror att jag, du vet, om man tittar på vilka idoler jag hade. Idol är väl ett rimligt tema? Det tycker jag. Vi kommer in på det alldeles strax. De idoler jag hade var ju så här, Boy George, om du minns tillbaka. Boy George, vi är födda samma år. Det är vi. 71 då. Ja. Fin årgång. Ja. Boy George, Prince, David Bowie, Freddie Mercury. Mm. Det var ju ganska... artister som flörtade. Flamboyanta, androgyna artister. Ja. Och jag gick ju hem och så klädde jag på mig rosa byxor, en orange, turkos, liten fjäder. Och sen fick jag ju stryk. Och så försökte jag ändå, men sen så förstod jag att det får inte klä sig i min... Du fick stryk för den stilen du hade, helt enkelt. Och den tror jag har suttit lite sådär... Du vet, jag har oerhört fina... De är väldigt fina. Som är mina fina naglar. Ja. Det är lite sådär, ett lite desperat försök att sådär, krypa ut med lite uttryck som jag inte fick ha när jag var... Men då måste du ha fått hundratals frågor genom åren om folk de som retade och slog dig trodde att du kanske var gay eller bisexuell eller vad som helst. Alltså den typen och det där är så roligt. Jag älskar om folk tror att jag är gay eller bisexuell eller...
Och är jag hetero, jag vet inte. Jag är flickvän, vi väntar barn. Så hetero nog för den, för det uttrycket. Ja. Sen vet inte jag, men det är inte så jävla viktigt. Men däremot är det fint att man... Jag tycker den nya generationen uttrycker sig mycket, mycket friare än vad vi gjorde när vi var små. Det håller jag verkligen med om. Men jag tänker då, nu som ny jurymedlem i Idol då sitter du egentligen och både kan liksom förverkliga, men du kan också faktiskt krossa vissa av deras drömmar. Gud, det kunde ju varit du egentligen om Idol hade funnits på den tiden. Det är det här som är ständigt närvarande i mig. Ja. Jag är väldigt mycket kvar där i... För det kunde ju varit du som stod där om Idol hade funnits då egentligen. Ja. Och nu är det du som har liksom delvis ödet Och du ska säga att jag fegade ur, får man ändå säga. Om man tänker att jag var 16-17 när jag kände att nej, jag ska nog vara bakom, jag ska skriva låtar och producera. Jag ska nog inte stå på den där scenen. Mm. Det var ju inte bara att jag är så jävla avmätt, utan det var lite rädsla också. Mm. Jag tycker de är så otroligt modiga när de utsätter sig för det. Det är otroligt påfrestelse. Men du tycker det är kul? Jag blir matt när jag tänker på att jag skulle stå i deras kläder. Det märks ju i programmet faktiskt, att du tycker det är roligt också. Mm. Men då tänker jag också den här Bredängskillen då, som jag vet inte växte upp med något överflöd direkt. Och sådär. Så nu lever du i Los Angeles och har tjänat massor med pengar och behöver inte bekymra dig för det kanske så mycket. Men vad är ditt förhållande till pengar idag då? Med den bakgrunden menar jag. Liksom. Ja, dels är det nog att jag kommer alltid känna mig ekonomiskt panikslagen och fattig. Det spelar ingen roll. När det kommer pengar för mig, det är för att en låt har gått väldigt bra, så rasar in pengar. Så säger någon gubbe som jag har att det ser bra ut. Och så har jag råd att köpa det? Ja, det gör det. Men nu är de slutet plötsligt. Ja, det var som fan. Och sen så kommer det in igen. Jag har ingen kontroll. Nej. Tyvärr. Men du är rädd då för att du inte har några pengar? Ja, men jag tänker jämt att de ska ringa från banken. Nu har det blivit något fel som du förstår. De här pengarna på ditt konto, det är ju inte dina. Det hoppas jag, det förstod du. Det samtalet tror jag alltid ska gå. Och min mamma är likadan. Hon ringer och frågar, har du busskort? Oh. Ja, så är det. Oh. Ja. Ska jag köpa någonting från en Viking Line-resan med hem? Ja. Hon bryr sig väldigt mycket om att jag ska ha åtminstone 100 kronor om dagen. Ja. Men du Alexander, tänker jag så här, nu har du fått lite mer smak på Sverige igen. Du säger att jag stannar nog här ett tag. Finns det några av de här idolerna då som du skulle kunna tänka dig att jobba med då? Mm. Jag tror att jag inte ska nämna ännu vem jag helst vill jobba med. Nej, men jag kan säga att det finns några stycken som jag gladeligen skulle spendera lång tid i studion med. Mm, ja, kul. Mm. Du, ska vi inte ta en av mina favoriter? Mm-hmm. Ska vi lyssna lite på här i alla fall? Mm. No shit. Ja. What a wicked game you play to make me feel this way. What a wicked thing to do to let me. Ta det 2-3 sekunder för att höra att det är en stjärna. Liksom. Absolut, i det här fallet. Och en liten i hans blick och rösten, han vill bara stå där. Åh, Chris Kläffer alltså. Men det här är ju lite... Det var någon av de här andra idol-aspiranterna som sa det. Nu är det vad vi kallar för Chris Kläffer mot rubbet. Ja. Så uttryckte sig en av dem. Det är risk att det kan bli en sån höst och vinter. Ja. Så pass bra igen. Du, folk undrar ju nu varför du har börjat spela pingis. Och det innebär att vi har en minut kvar så att du kan berätta hur det här kom till. Du är en väldigt spontan människa, så mycket att gå in för saker och ting. Och pingis var en sån sak ett tag. Jag kastar mig in i både det ena och andra. Det här är nog, för att förklara här på något rimligt sätt, så är det att jag snörde in på pingis borta i LA och tänkte att det här är väl fantastiskt sport att plocka upp igen. Ja. Åker hem till Midsommarkransen där jag bor. Och försöker ta reda på vart det spelas pingis i Sverige. Så visar det att Gio och Äpple spelar ju någon minut från där jag bor. Aha. Glider ner där bara och stirrar på dem i 3 timmar och är helt fascinerad. Så frågar, vem är du? Vad fan gör du? Sen blir vi smått förälskade varandra ganska direkt. Och sen umgås vi, ska vi säga, nästan dagligen i 2 år. Va? Jag hänger med dem på turnéer. Vi åker tåg runt om i landet. Jag sitter med på bänken under matcher. Jag lägger ner allt låtskriveri nästan. Ni polar fortfarande? Spelar 6 timmar om dagen gör jag också. Med knattarna, med dem, med pensionärerna. Galen. Och tar det så långt det går helt enkelt. Var det lite klipp på när du och jag såg bollar så hoppas jag att det inte såg för dåligt ut. Nej, jag är ganska duktig för att vara
amatör. Ja. Vi har att ösa ur med den här mannen. Jag vill gärna att du kommer tillbaka igen. Men du, det var väldigt trevligt att träffa dig, Alexander. Sköt om dig och hoppas vi ses snart igen. Ja. Alexander Kronlund alltså. Titta gärna på det där när han spelar Prince, kan vi säga, då, på laggalan och hedra Max Martin.